Sven Olsson, först och främst ett stort, stort grattis. Tackar, tackar. Jättekul att ha dig att berätta. Och du pratar mycket om samverkan och det är många som snackar. Du gör på något sätt, alltså uppenbarligen. Hur får du till det? Ja, egentligen i grund och botten, så det bottnar sig i att vi har tränat i så många år. Alltså landstinget har ju byggt mängder med nya hus och tränat i olika former på samverkan. Och det har ju visat sig med tid att det är ett måste att få med verksamheten tidigt i projekten och samverka över gränserna. Och det... Men hur lyckas du med det då? Alltså verksamheten har fullt upp med i sitt dagliga drift. Ja, men det var ju ett verksamhetsbeslut i det här fallet, att man hade möjlighet att lösgöra resurser helt enkelt. Man fick lösgöra det från vården och hade möjlighet att vara med i projektet och lösgöra sin tid ifrån vården. Det är jätteviktigt och det har ju inte varit helt lätt alltså, men man insåg ju själva också att det var ett måste. Och det är ju fantastiskt imponerande. Och viktigaste lärdom som du tar med dig till ditt nästa projekt? Ja, men i mångt och mycket är det ju det här att ha den här dialogen då mellan alla parter, som jag vill påstå. Det må vara entreprenörer eller verksamhet eller oss som beställare, så gäller det att föra en dialog hela tiden och vara öppen och inte knyta näven i fickan, utan upp med grejerna på bordet, så löser vi bekymren i projektet. Det är det viktigaste. Låter jättebra. Tusen tack, än en gång, grattis. Tack.